Hello, jag tänkte köra ett videoinlägg och visa vad jag shoppade i helgen. Men tänkte passa på snabbt att visa här att vi har fixat om i vårt walk-in closet. Så att vi har två stycken såna här klädstångar nu att hänga kläder på. Och det mesta är givetvis som ni ser mina kläder. Men jag ska visa er vad jag köpte. Vi börjar med denna. Jag hänger de här. Så. Köpte ett par vita shorts från H&M's kollektion. Vad heter den här collection? Organic cotton. Jättesköna. Väldigt enkla shorts. Som ser ut sådär. Med lite söta fickor där bak. Fick de för 100 kronor. Var på rean. Next, I'm in love med de här. Ett par supersöta shorts i lite så här ljusrosa, lite persikoaktig färg. De är otroligt fina när man har på sig dem. De liksom viker ut sig här uppe lite. Så kom de med ett skärp som ser ut så där. De är väldigt så här dressy, man ska säga. Och har också lite en låtsasficka där bak. Men de är verkligen så härliga. Jag totalt älskar dem. Och de köpte jag för 99 kronor. Supersöta. De var lite stora för mig dock. Men det gör inget. De var värda det. Och sen så köpte jag ett väldigt enkelt linne. Från Kubus. Och de där peach-rosa shortsen också från Kubus. Jag tyckte det var jättesöt. Några jättefina detaljer här på sidan. Ser ni? Där framme. Lite chiffonaktigt tyg ungefär. Superfina. Sen köpte jag den här. Det är en så här hoodie-aktig poncho. Det är en poncho fast i hoodie-tyg. I hoodie-tyg och så finns det, har den en sån där bak. Och ni känner mig, jag är helt förälskad i leopardmönstret, så jag har varit väldigt, väldigt glad när jag hittade den. Den kommer att sitta jättefint nu till sena sommarkvällar eller till hösten. Very nice. Och sen så har vi en annan favorit. Och det är den här snygga kavajen. Den är väldigt i väldigt tjock kavajtyg. Man kan knäppa den där. Okej, den vill inte knäppas nu, never mind. Men så ser den ut i alla fall. Jättefin. I loved it. Och jag fick den för 150 kronor. Den kostade 499 egentligen. Toknöjd. Och sist men inte minst. Min nya bikini. Den var så söt den här. Jag var inne på Lens och kollade bikini. Och hittade den. Och gillade den jättemycket. Supersöt. Lite marininspirerat. Det är marinblått. Och rött och gult. Och lite gult, vitt och lite orange. Superfin. Triangelmönstrad. Och så har den så här kuddar där inne till tuttorna. Vilket är väldigt bra. Men det var det, hörni. I just wanted to show you. Ha det bra!